Hej på er! Vi är mitt uppe i en åskstorm och den har vi spenderat hela dagen i. Vi valde att gå västerut eftersom att vi hade redan bestämt oss för att gå mot Karibien direkt utan att passera Kap Verde. Så vi valde en smitväg baserat på satellitbilden som vi kunde se då, med pågående alltså blixtnedslag. Så kunde vi komma ur det här då. Så vi har ridit fram på den här fronten eller vad det var nu i hela eftermiddagen, hela kvällen och åtminstone halva natten här nu. Och det läskiga är att det vred emot och blev bara starkare och starkare. Om det bara blåser hårt så är det en sak, men det här kan ju helt plötsligt bli mycket, mycket värre om man har otur då. I och med att vinden bara vred mot och hela tiden då, så till slut så var vi uppe och gick rakt norrut. Och mycket mer kunde vi inte göra. Vi var tvungna att skära vågorna så mycket vi orkar, men det finns gränser när det är sånt här väder. Man får liksom följa med. Så det är otäckt, man vet inte var man hamnar någonstans och det börjar bära iväg åt fel håll. Men sen såg vi en lucka och det har varit lite varierande vindar på slutet här. Och då tog vi in seglet och körde för motor då. Och gick tvärsvågorna helt och hållet. Det var ingen höjdare, men efter en halvtimme, 3/4 så kom vi ur det till slut och det lugnade ner sig. Så vi är riktigt glada i alla fall att vi inte haft någon nedslag i eller nära båten. Som vi ändå tycker är någonting värre. Man blir ju såklart också extra orolig eftersom att om det blir riktigt mycket värre så går saker sönder. Och då blir det ju inte så mycket med vårt äventyr. Då får vi ju stanna ganska länge i Kap Verde för att reparera. Och det hade känts jäkligt tungt. Så det känns jätteskönt. Nu ska jag snart gå av mitt pass här och få gå och sova. Jag är jättetrött nu för man har varit på helspänn hela dagen. Till och med från igår. Jag sov dåligt i natt för vi visste att det här skulle komma in. Så man orkar inte hur länge som helst. Hallå, nu har klockan precis ringt här. Det är dags för mig att byta av med Niklas. Det har knarrat och ju massa konstiga ljud och det rycker och det gungar och det låter, det bankar. Jättesvårt att sova och slappna av i det här. Jag kan inte heller låta bli att tänka tankar som håller båten för det här. Barnen, Erik här, Björne, de är relativt opåverkade. De har lekt nere i båten hela dagen och sover igenom det mesta skulle jag vilja säga. Så de har energi. Det är väl jag och Niklas som är lite trötta och slitna. Men nu är det dags för mig att gå upp och byta och hoppas att det är relativt lugnt nu ändå då. Så att vi får se. Hej på er! Nu har det faktiskt gått ett par veckor sedan vi hade det här hemska åskvädret norr om Mindelo i Kap Verde. Och sedan dess så har vi haft klockrena tradvindar, trade winds som det kallas, på omkring 10 meter per sekund och ofta upp mot 15 i byarna. På nätterna har vi också haft lite så kallade squalls, alltså regnskurar med kraftiga vindar från ett annat håll. Men överlag så har vi haft en riktigt tur med vädret. Och vi har gått som tåget och släppt stiltje och allt sånt. Det här är en ganska vanlig dag. Det blåser 10 meter per sekund. Vågorna är mellan 2 till 4 meter, lite beroende på. Och det rör sig en del här uppe. När man står så här och håller i sig så är det ingen fara. Men
ponera att man skulle vara tvungen att hålla på med segel så blir det rätt tufft faktiskt. Ja, det är ingen höjdare. Så därför så har vi helt sonika skippat storseglet. Det kanske verkar oortodoxt, men vi har faktiskt seglat hit på bara Genuan. Så det är våran motor det här, där framme. Just nu är den lite halvt revad. Den går att dra ut mera om vi vill ha mer fart. Och den går att dra in mera om det blåser hårt. Och på innersta revet som är vanligt så klarar man ungefär 15 till 16-17 meter per sekund kanske bakifrån då, på läns. Mer än så vill vi helst inte ha. Om det blir det så rullar vi in den ganska mycket mer. Så att det blir bara en liten plutt kvar. Ja, så vi har alltså kört med speedboomen här. Den har suttit uppe konstant nu ända sedan vi hade det här åskovädret. Och det låter ju lite märkligt kanske, men så är det. När vi var i Grekland så träffade vi på en brittisk långseglarfamilj. De var på väg att klara av ett varv runt jorden. Men de hade också 3 små barn. Och det han sa där, pappan till mig, det var att fundera inte på hur mycket extra segel ni ska ha med er, utan det är snarare omvända. Hur kan jag ha så lite yta som möjligt? För oftast är det som är problemet. Och det kan vi väl bara skriva under på efter den här resan som börjar lida mot sitt slut nu. Att vi hade absolut inte behövt ett storsegel att oroa oss för också. Vi gör 6 till 9 knop beroende på. Och det som styr det är egentligen mest hur vågorna är. Ett annat problem för de flesta långseglare är ju slitage och skav och sånt. Och då är det faktiskt svårt att slå igenom. För storseglet här nöter ganska mycket mot spridarna här uppe. Så det gnager normalt sett hål faktiskt på storseglet under en sån här överfart då. Plus att man ska ha någonting göra någonting åt bommen också. Så då måste man ha en preventer som håller bommen på plats hela tiden. Man blir väldigt uppblåst då. Då måste man upp på däck här titt som tätt och springa. Och det rimmar inte riktigt med vår säkerhets- och bekvämlighetsfilosofi som vi har då, inför den här överfarten och kanske egentligen hela tiden. För att undvika slitage ännu mera så har vi faktiskt knutit ner mantåget här så att skotet inte gnager, åtminstone inte så hårt. Så vi håller undan det. Så kanske vi slipper en massa dyra och jobbiga reparationer när vi kommer fram till Martinique nu då här om någon dag eller så. Så faktum är att vi kan alltså jippa med den här speedboomen på plats, för den är ett par decimeter kortare än avståndet fram till förslaget. Så det är perfekt. Vi kan rulla in den helt och hållet om vi behöver få bort den. Typiskt sett jättebra när det kommer sån här squalls då mitt i natten. När man inte ser någonting och helt plötsligt börjar det bara blåsa ursinnigt och regna från något håll. Då brukar vi bara dra in Genuan och sen försöka hitta oss ur det, och i värsta fall får man starta motorn då och trycka på en liten stund. En kvart, 20 minuter kanske, tills det har så att säga ordnat upp sig. Sen är det bara ut med grejerna igen och fortsätta köra. Det är liksom det här som krävs för vår del för att vi ska kunna hålla på och nöta i 20 dagar plus. Bara vi 2 vuxna med 3 små barn då. Vi har inte riktigt kapaciteten att hålla på med spinnaker och storsegel och massa sådana saker då. Jag blir alldeles till mig. Jag har inte varit uppe på däck på över en vecka nu. Det är ju tur att man slipper upp där och springa mitt i natten när det blir kaos. Och kaos, det kan det ju bli lite när som helst. Både när det kommer en sån här åskby, en squall. Eller när vi får napp här för övrigt, för den delen. Då vill man bli av med seglet. I alla fall det mesta av seglet ganska så fort. För att kunna ta hand om fisken på ett bra sätt då. Och bli ännu mindre känslig för väder och vrid och vind. Så då rullar vi helt enkelt in Genuan till halvvägs bara. Så drar den lite grann medan man kan ta hand om sin fångst då, eller vad man nu behöver göra. Du låter lite andfådd. Var det jobbigt att vara där uppe? Ja, det är väldigt jobbigt att vara där uppe. Det är
balansen, den försvann ungefär samtidigt som man fick sjöben och lite grann så har de med varandra att göra. Dessutom så har vi inte rört oss så mycket de här 3 senaste veckorna. Så ja, man blir absolut lite andfådd. Det ska jag vara den första att erkänna. Genom att bara segla med en spirad Genoa så har vi möjlighet att få vinden in lite grann från fel håll utan att det blir någon katastrofal slänggipp som tar med sig hela riggen ner i havet, vilket annars kan hända. Så det här är också då ett kriterie för oss, då, ett krav att man ska kunna slappna av. Vi måste kunna liksom leva ombord med barnen och kunna gå på toaletten och liksom ta till handdisken och sådana saker. Till och med ta en tupplur då och då. Och därför så passar det här oerhört bra för oss då. Så, i och med att vårt skrov är ganska lättdrivet, båten alltså, den gör gärna 6-9 knop. Det visar sig då att vi som bara seglar på Genoa, vi möter ju andra båtar med fullt ställ och inte helt sällan så seglar vi faktiskt ifrån dem ändå. Så att om man har för mycket segel uppe så kan båten börja uppföra sig ganska konstigt och bli liksom orolig, och det är rätt jobbigt. Vi gör 6-9 knop, det blir 150 sjömil på en dag, plus minus lite grann, och mera viktigt än så är det inte för oss. Så vi nöjer oss med det helt enkelt. Vi har inte så stora förväntningar och vi tar oss över på ungefär förväntad tid. Och vi har gjort det och kunnat sova om nätterna och vi mår rätt så bra faktiskt. Och det tror jag inte vi hade gjort om vi hade haft en massa spring på däck och oro och gjort illa oss framförallt. Att inte göra illa sig på en sån här fart är ju verkligen A och O, och det måste man verkligen ta på allvar. Speciellt då när man saknar både balans numera och benstyrka efter några veckor till havs. Dessutom så har du en funktion till att bara ha ett segel längst fram uppe, alltså Genoan. Och det är ju att vi måste ju ha el in i solpanelerna för att båten ska kunna fungera. Och med ett storsegel som är mycket närmare panelerna så kommer de ju oftare vara i vägen och skugga. Och det betyder då att vi inte får in ett tillräcklig mängd för att vi ska kunna driva runt båten. Och det här har faktiskt visat sig vara ett problem i alla fall. Så det ska vi ta och titta på i nästa avsnitt. Då tittar vi på el in och el ut. Vi ser vad vi har för effektbehov på båten och hur vi löser det. Och vad som händer när behovet överstiger kapaciteten in. Så häng med oss på det äventyret, så får ni inte glömma bort att skriva en liten kommentar i kommentarsfältet. Tryck gärna på like-knappen och om ni inte redan prenumererar så varför inte göra slag i saken nu. Så ses vi nästa gång. Hej då!